Ja, jag har lått första träningen här på Löten sen hemkomsten från Cypern. Hur har veckan där varit? Ja, den har varit fantastiskt bra. Riktigt bra väder, så det bidrog väl till att det var så bra. Sen var det ja, inte jättebra planer i och för sig, men det var skönt ändå att köra på gräs och kunna gå igenom lite mer detaljer och träna lite extra på tillslag och sånt där som man inte kan göra här i kylan. Ja, spelade match mot Hammarby där nere också. Första förlusten på nästan ett år. Vad säger du om den matchen? Ja, det där med förlust spelar inte så stor roll egentligen i träningsmatch. Utan tycker vi gjorde en helt okej match. Och förtjänade väl ett kryss, åtminstone tycker jag. Ja, har spelat ett antal träningsmatcher här nu mot ganska tufft motstånd i alla matcherna. Känner att ni har gjort framsteg under de här veckorna som har gått sedan ni drog igång? Ja, det tycker jag väl. Jag vet inte vad förväntningarna var riktigt innan vi mötte de här lagen, men jag tycker att vi har stått upp bra och jag tycker även att tempot på träningarna är högre i år än vad det var förra året. Jag vet inte om det har med matchen att göra eller om det har blivit bättre och sådär, men allt sker i ett högre tempo och det är kul. Djurgården på söndag då. Första tävlingsmatchen för året. Första hemmamatchen också. Vad säger du om det motståndet? Det ska bli riktigt roligt att mäta oss med dem. De har ju många bra spelare och har gjort bra resultat på försäsongen också. Så det blir en riktig värdemätare. Vi har inte så mycket att förlora utan det är bara att gå ut och köra. Så jag tror att det kommer bli en riktigt rolig match och jag tror det kommer gå bra också. Ja, första hemmamatchen för i år. Den brukar ju vara ganska svårslagna här på Löten. Vad beror det på? Jag vet inte, det har väl att göra med att vi tränar här varje dag, vi känner planen och sen är det väl inte jätteglamoröst för dem att komma hit heller, det kan väl ha en bidragande orsak också. Men ja, förhoppningsvis så kommer det mycket folk och blir bra trycka på söndag. Vad tror du om era chanser i cupspelet? Alltså det är klart att vi är lite underdogs, men vet du vad vi gjorde förra året, så att det kan väl säkert upprepas i år igen, tror jag. Får se.